I det andra kvartalet på det finansiella året 2023-24 levererar EQL tillväxt trots betydande påverkan av den globala antibiotikabristen som påverkar försäljning och lönsamhet negativt. Det förekom heller ingen signifikant covid-19-testförsäljning i kvartalet. Mot slutet av året finns våra viktiga antibiotikum åter tillgängliga för försäljning. Kvartalet präglas också av godkännanden för Mellozzan på nya marknader, flera lanseringar och expansion av pipeline. Tillväxtprognosen på 30% för helåret, den ligger fast. Andra kvartalets totala försäljning 2023-24 uppgick till 59,6 miljoner kronor att jämföra med 51,2 miljoner kronor i samma kvartal föregående år, en ökning med 16%. Rörelseresultatet efter av- och nedskrivningar, EBIT, uppgick till 6,6 miljoner kronor att jämföra med 11,9 miljoner kronor i samma kvartal föregående år. Rörelsemarginalen var 11% jämfört med 16% förra året. EBITDA-marginalen var 14%. Marginalerna påverkas negativt i kvartalet av antibiotikabristen. I tillägg gynnades vinsten i jämförelsekvartalet Q2 2022-23 av covid-19 testförsäljning, något som inte förekom i Q2 2023-24. Våra långsiktiga finansiella mål ligger fast. Så gör även försäljningsprognosen för helåret 2023-24, där vi ser en tillväxt på runt 30%. På grund av antibiotikabristen ligger det första halvårets försäljning efter vår helårsprognos, men vi bedömer våra möjligheter att ta ikapp detta i det andra halvåret som goda. Låt oss än en gång gå igenom de strategiska komponenter som är avgörande för vår fortsatta tillväxt. Lansera produkter vi har i pipeline så snabbt som möjligt. Maximera nyttan av våra tillgångar genom att lansera produkter i fler länder, själva eller via partners. Kontinuerligt identifiera och signera nya nischgenerika för lansering i och utanför Norden för att säkra långsiktig tillväxt. Utlicensiera och marknadsföra våra strategiska nyckelprodukter Mellozzan och Memprex. Vara kostnadseffektiva i allt vi gör. Fortsätta att utforska nya affärsmodeller och potentiella intäktsströmmar, exempelvis så som gjorts med skyddsmaterial och covid-19-tester. Mellozzan, en av våra 2 strategiska nyckelprodukter, har godkänts för försäljning i Tyskland och Österrike. Detta är viktiga milstolpar på resan att bygga en betydande försäljning i dessa marknader. Mellozzan har under kvartalet dessutom lanserats i Norge och i Danmark. Vi ser i nuläget inte lika stor potential i dessa marknader som vi ser i flera central- och sydeuropeiska marknader. För vår andra strategiska nyckelprodukt, Memprex, pågår arbetet med att skicka in ansökningar i Tyskland och i Frankrike, där vi redan etablerat samarbeten. Vi har även pågående diskussioner med potentiella partners för andra marknader. Under kvartalet har vi lanserat 2 nya sjukhusprodukter, Glyronul och Kopneg, efter tilldelning i upphandlingar i Sverige och i Danmark. Därmed växer vår portfölj från 26 till 28 produkter. 3 nya nischgenerika för Norden har dessutom adderats till vår pipeline som därmed växer från 36 till 37 produkter. 2 produkter har ju lanserats i kvartalet. Vi bedriver ett intensivt arbete med att identifiera nya produkter till vår pipeline och kommer löpande uppdatera om framdrift. Det råder penicillinbrist i Europa till följd av kriget i Ukraina. EQL drabbades försäljningsmässigt av detta i Q1 och den negativa påverkan fortsätter i Q2. Vi bedömer att våra viktiga antibiotika kommer vara tillbaka i lager mot slutet av året. Samtidigt kan vi fortsatt till viss del kompensera en lägre penicillinförsäljning genom att sälja mer av andra produkter där konkurrenter har problem med lager. Tack för att du tog dig tid att titta. Vill du veta mer kan du alltid hitta aktuell information på www.eqlpharma.com.
Vi ses i nästa kvartal.